Jag började tugga extra när min tandläkare gav mig prover och sa att det var nyttigt för mina tänder. Nu tuggar jag nog extra mest för att det smakar mycket friskare än andra tuggummin. Men det är klart att det är bra att veta att ju oftare jag tuggar extra, desto bättre är det för mina tänder. Ja, forskningsresultat visar att de som regelbundet tuggar extra efter måltiderna har färre hål i tänderna. Fråga din tandläkare. Vi måste ses. Findus har gjort det igen. En ny backup-pizza. En pizza bolognese. En djupfryst pizza som jäser och bakas i den egna ugnen. Ett hot mot våra intressen. Findus backup-pizza. Nybakad smak som på pizzerian. Kontoret. Det är direktör Evi Sjöholm. Jag är på managementkurs. Jag blir borta ett dygn. Jaha. Försök att klara er utan mig. Det är ingen fara. Nisse är här. Nisse? Nisse från Manpower. Han tar över för er. Lilla gumman. Han går igenom detaljerna med styrelsen. Styrelsen? Ja, Nisse är där nu. Manpower. När du behöver rekrytera eller hyra kompetent personal. Så, nu pasteuriseras fulölen ner i hinken där, va? Är tillsatserna borta nu? Spendrups original, klass 1. Inga tillsatser, bara öl. Mina damer och herrar, får jag presentera Ipren, den intelligenta värktabletten. Ipren 400 milligram förstår sig på all tillfällig värk och feber. En enda tablett hjälper oftast bättre än två receptfria tabletter med paracetamol, som till exempel Alvedon, vid huvudvärk, tandvärk och mensvärk. Dessutom är Ipren begåvad med antiinflammatoriska egenskaper och lindrar effektivt vid muskelvärk, ledvärk, ryggvärk. Men du, om den nu är så smart, då kan den förstås multiplikationstabellen också. Nej, men den kan snurra. Where